Först vill jag gratulera Syrska till segern. Den är rättvis, det kan vi inte säga någonting annorlunda. Förutsättningar för matchen var sådana att vi, liksom kanske Assyriska och alla lag i Superettan värvar sina matcher. Vinner en match, förlorar en match. Vi har haft jobbigt nu försvarsmässigt framförallt. Det läckte ordentligt mot Öster. Och vår ambition, och det behöver man inte vara Einstein för att förstå hur vi spelar idag. Vi var här för att ta poäng. Det var det som var vår ambition. Jag tycker vi spelar disciplinerat försvarsspel och 0-0 känns i det läget när det är 5-8 minuter kvar som att vi ska lösa det. Assyriska hade möjlighet att göra mål innan, men vi kände att mot slutet så tappade de lite energin och vi kände att 0-0 för oss skulle vara en framgång. Men sen gör de mål i slutet och som resultat betraktas är det inget att diskutera. Så är det. Vi brukar sällan spela så här defensivt, men idag valde vi det och en poäng för oss hade varit viktigt. Men nu blir det tyvärr 0 poäng, så att så är fotbollen, men jag tycker att det är rättvist att Assyriska vinner. Tack så mycket. Varsågod Göran. Jag kan inte annat än hålla med om att det är rättvist. För första gången på länge så känns det som att vi får utdelning när vi spelar bra, och det har varit lite frånvarande det här året, känns det som. Vi har haft tur och avgjort några matcher i slutet där vi egentligen inte har spelat speciellt bra, och många gånger när vi har spelat bra så har vi släppt in lite konstiga mål hemåt. Men idag kändes det som att första halvlek var lite jämnare, vi skapade rätt mycket chanser, men vi känner ändå att vi är lite för slarviga, vi har gjort anfallsspel. Andra halvlek så kan jag inte vara annat än supernöjd. Vi gör precis det vi har pratat om allihopa. Vi har bestämt oss för att vi ska göra det konsekvent, och vi gör det ända in i slutet. Vi får med mycket folk i anfallen. Och vi är väldigt noggranna i vårt passningsspel. Vi kommer runt på kanterna, vi kommer med inlägg och vi har mycket folk i boxen. Och till slut så lyckades vi få in 1-0, och det kändes otroligt skönt idag.